Svenska rekordet då är på 50-44. Det sattes ju på kortbane-VM i Aten 20 år 2000. Och då var det till och med världsrekord på den tiden. Nu är världsrekordet betydligt snabbare. Ja. Men utvecklingen går framåt på 22 år. Ja, verkligen. Oskar satte ju svenskt rekord igår på halva distansen, 22.87. Och vi vill ju gärna ha en öppning. Ja, 23.5 vill jag minnas att vi öppnade på ungefär. Så någonstans där tror jag nog Oskar Hopp behöver öppna på. Ja, i morse öppnade Oskar väldigt lugnt på 25.9. Och det behöver nog gå en 2 sekunder minst snabbare om man ska utmana det svenska rekordet. Han har ju personbästa på 51.35. Det kan ju vara bra också att se att kanske han kan putsa på det. Jag tror det är de sista 15 meterna som kommer att vara avgörande. Se lite grann hur kroppen svarar när han inte är riktigt fullt uttoppad. Nej, och Oskars styrka är undervattenssimningen. Orkar han hålla det även vid 75-metersvändningen? Kan ju vara en liten fråga just nu i träningsperioden inför VM om en 5-6 veckor. Ja, så är det ju. Det är ju oftast är det ju sista längden som är tuff när man inte riktigt är fräsch i kroppen. Så, där. Så vi får se lite grann hur hans kropp svarar. Finns Spence och Oskar i starten, kommer väldigt långt. De har ju med sig väldigt mycket fart. Lite lång första vändningen, men ingen katastrof. Ja, trycker på väldigt fint under vattnet. Vad får du för öppningstid? Får du 23.93. Det är riktigt bra. Och får vi se då. Det är väl nu som det börjar kanske kännas lite grann för honom. Ska han orka trycka här under vattnet? Hur länge blir han under vattnet? Han kommer upp 12,5 meter ungefär. 51.35 är hans personbästa. Ja, 51.77. Ett nytt arenarekord av Oskar Hopp. Ja, men nästan 1,5 sekund. Riktigt, riktigt bra. Och får han bara vila lite grann på det där så kan det gå riktigt bra. Men vi kommer inte få se honom i kortbassäng på ett tag, tror jag. Nej, men nu är det långbanefokus efter det här. Så det blir väl november-december igen innan vi... Och då är kanske Oskar tillbaka här i Ystad. Sista helgen i oktober går ju svensk Grand Prix här i Ystad. Det hade varit roligt att se Oskar i full förberedelse och då kanske Herr Frölander blir av med sitt svenska rekord. Ja, det finns risk för det. Chans för Oskar. Exakt. Ja, det hade varit väldigt kul att se honom fortsätta utvecklas som han gjort det de senaste